Lokum, som är en del av Region Stockholm, arbetar med 800 byggprojekt varje år. I de här projekten behöver vi ha intern expertkunskap om vård och vårdens förutsättningar. Vem är tolken mellan byggprojektet, vården och arkitekterna? Jo, det är jag. Jag är sjuksköterska och arbetar som vårdlokalutvecklare. Det ställs många krav på vårdlokaler. Vi har myndighetskrav och riktlinjer. Som exempel så tittar vi på tillgänglighet, att det är rätt mått runt en vårdplats, dörrar, mått in till ett duschrum, att vi kan mötas i korridorer med sängar. Vi tittar på städning så att det går att sköta lokalen, att det är rätt ytskikt. Vi tittar på arbetsmiljöfrågorna, att det kommer in dagsljus så att vi kan ta bort tunga lyft. Sammanfattningsvis så bygger vi ändamålsenliga lokaler där vi säkerställer kliniska funktioner och vi ska bygga på rätt nivå till rätt pris i varje projekt. Jag har stor nytta av min erfarenhet som specialistsjuksköterska. När jag träffar vårdens representanter så förstår jag snabbt vad det är de behöver i lokalerna. Och jag stöttar i den processen när vården ska skriva sin första behovsanalys. Sen finns jag med genom hela projektet, från tidigt skede och ända fram till färdig lokal. Jag fungerar som tolk. Jag jobbar nära vården, nära arkitekterna och byggprojektet och även alla specialister som arbetar i ett byggprojekt. Jag förstår vårdens språk. Jag kan förklara för byggprojektet vad vården behöver. Jag kan också förklara för vården vad byggprojektet menar. Och tillsammans så arbetar vi mot ett gemensamt mål, att vi bygger hållbara och ändamålsenliga lokaler för framtidens vård. Till min hjälp har jag PTS, ett kunskapsbibliotek där vi har 100 typrum med tekniska texter och riktlinjer. Det är ett samarbete mellan 16 regioner och vi har ett intensivt erfarenhetsutbyte och nätverksarbete tillsammans. Vi har också samarbete med Chalmers som bedriver evidensbaserad forskning för vårdlokaler. Jag tycker det är jätteviktigt och inspirerande att få använda min vårderfarenhet och vara med och forma framtidens vårdlokaler för Region Stockholm.